Operation Blue Dawn var, vad vi vet, den första större luftlandsättningen som ett svenskt förband har gjort i en skarp insats. Och som vanligt var det ju liksom en stor problematik med de här barnsoldaterna då, som var extremt opålitliga och extremt svårt att hantera dem. Året var 2003 och Försvarsmakten hade sedan en tid omformats. Våra gränser var givetvis fortfarande skyddsvärda, men i vad som kallades den eviga fredens tid så ansåg man att resurser kunde omfördelas. Så nu var man på jakt efter en lämplig utlandsmission där Sverige kunde bidra. Försvarsmakten satte upp en insatsbataljon som skulle stå till förfogande för att åka någonstans i världen. Jag blev uppringd, frågan om jag ville åka till Liberia. Och jag tackade ja omgående och det blev inryckning i januari. Alltså, jag kände bara, jag måste vara med. Det här får man ju inte missa. Liksom, så här. Det pratades ju tidigt om stridsfordon 90 och så vidare. Jag är jätteglad att jag fick det förtroendet att vara kompanichef då på ett av stridsfordon 90-kompanierna. Fantastisk vagn. För övrigt de vagnarna som idag är i Ukraina. Liberia under 90-talet var en fallerad stat och detta är ju post 9/11 ska man komma ihåg. Så det fanns ju ett intresse av att ha kontroll på stater i Afrika. Så att det inte blir fristäder för terrorism, helt enkelt. För att förstå Liberias historia så får vi ta oss tillbaka till 1800-talets USA. Slaveriet är på väg att förbjudas och många av de befriade slavarnas öde blir nu att skeppas tillbaka till Afrika. Här ska en ny republik inrättas och här ska de före detta slavarna få sin frihet. Det innebär att det blir ett klassamhälle med stora motsättningar mellan infödda och den härskande klassen som hade amerikanska rötter. Men man levde gott på gummiplantagen under många, många år och var en stor producent av gummi. Den ekonomiska utvecklingen stagnerade sen under 1900-talet och den första statskuppen skedde då 1980. Så att 80-talet präglades av politisk oro och en opposition och sen bröt ju då inbördeskrigen ut då under 90-talet. Sen fanns det ju ett väldigt stökigt stilleståndsavtal där 96 till 99 ungefär. Men 99 så blev det ju en ny, det utbröt oroligheter och så småningom då inbördeskrig då med de här lördrebellerna och Model då mot regeringssidan där då. Inbördeskriget hade varit ofantligt blodigt och grymt. Ingen skonades och den ena sidan tävlade mot den andra om vem som kunde vara värst. Och det hjälpte inte att du var barn. Kunde du gå så skulle du strida. Barnsoldater i Afrika är ju tyvärr ingen ny företeelse och det förekom naturligtvis i Liberia också i stor omfattning och i angränsande länder också.
där man rekryterar tonåringar och under tonåringar till och med på olika sätt. Försåg dem med droger och vapen och därmed kunde skapa styrkor som var hänsynslösa och mycket skräckinjagande för motståndaren. Det spelar också stor roll att det fanns ett fredsavtal på plats när trupperna började anlända, där alla de stridande fraktionerna faktiskt var eniga om att avsluta stridigheterna. Och det fanns också ett stort sug bland civilbefolkningen. Man var trötta på krig och kaos. Vår uppgift var att stötta den här avväpningsprocessen som genomfördes i fyra steg under fyra dagar. Då. Dag ett så fick folk lämna ifrån sig vapen, uniformer. Dag två var det enkla läkarundersökningar. Dag tre så fick man då information om framtida möjligheter. Man kunde bli mekaniker och liksom vilka utbildningar som fanns. Och sen dag nummer fyra så skrev man på ett kontrakt och så liksom så här officiellt så liksom upplöstes det då militära förbandet och den här rebellgruppen då. Och då var ju vår uppgift att se till att det inte ballade ur då. Det var vår uppgift. Och de militära muskler som svenskarna tog med sig är det fortfarande inte många som slår på fingrarna. För att skapa en lugn tillvaro både för sig själva och för befolkningen så patrullerade man vägarna med stridsfordon 90. Som teknisk chef då på ett förband med 90 i Afrika så fick man ju den bas som jag ser är ganska viktig i industrin idag, för att man är inte inne och grottar i enskild vagn utan man tänker på vagnen som system. Det här är Carlos Michin som teknisk chef för den fjärde insatsen i Liberia och idag anställd på företaget som tillverkar stridsfordonen, så vet han vad han pratar om. Det som är gjort för dålig svensk väg eller svår svensk terräng passar förvånansvärt bra i tropikerna och i gyttjan där. Men det är nog snarare ett tecken på att man har designat materialen rätt från början för Sverige som gör att vi numera kan säga att det här har verkat i tropikerna och i öknar i hela världen så att säga. Många var ju skeptiska till stridsfordon 90 som system i Afrika. Men jag vill säga att med framkomlighet och beväpning och sensorer och alltihopa så var det ju ett ypperligt fordon för den uppgiften som vi hade. Den skapade respekt, utstrålade eldkraft och för rörligheten så var den viktig. Vid ett tillfälle så gick vi en marsch på 43 mil. Vi åkte 43 mil nonstop utan ett enda haveri. Visa mig gärna några andra stridsfordon som räcker det. Liksom. Jättebra. Mycket, mycket bra. Hej Sara, välkommen till Camp Clara i Liberia. Jag har inte så mycket att skriva i mina brev nu så jag tänkte jag skulle göra en liten film istället. Oh shit, hoppsan. Vad snabb zoom på den där. Stoppa Anders. Tysk nu blev kan du trycka på stopp Anders? Nej. Kan vara därför. Kan det vara så? Nej, jag gör det inte alls. Vadå? Om du gjorde något. Vem fan är det? En svensk vagn utvecklad för is, kyla och blöta myrar som även fungerar i ett tropiskt klimat. Men man lärde sig snabbt att svensk teknik slets på ett helt annat sätt än i den kalla Norden. Plastmaterial och kablar som håller i 40 år i Sverige eroderar sönder på 3 månader. Torrluftsslangar som i Sverige håller en evighet, de bytte vi ut var tredje månad. Och sen lärde vi oss att de lokala termiterna och myrorna älskar svensk starkströmskabel till exempel. Det var inte bara utrustningen som påverkades av det tropiska klimatet. När luftfuktigheten steg över 90% så blev det till en miljö som var nästintill outhärdlig för de svenska soldaterna. Alltså vi hade ju mögel på textilier, på stolar,
Enskilda soldater som var ute länge kunde alltså få mögel på kroppen, mellan ryggsäcken och skjortan. Men uppgiften skulle lösas. Klimatet var ingen faktor som skulle få stå i vägen. Det började sippra ut information om att en stad i södra delen av landet led av att en rebellgrupp härjade fritt. Operation Blue Dawn var, vad vi vet, den första större luftlandsättningen som ett svenskt förband har gjort i en skarp insats. Det var i södra delen av landet. Det fanns ingen FN-trupp på plats där. Civilbefolkningen hade också framfört klagomål genom olika kanaler på att de blev trakasserade av de här krigarna. Ett beslut togs i FN-högkvarteret i Monrovia att sända den svenska styrkan tillsammans med det ukrainska helikopterförbandet och göra en överraskande luftlandsättning i området, ta kontroll över den här staden och sända ett tydligt budskap. Vi jobbade väldigt tätt tillsammans, jag och Patrik Arrhenius, med att planera hela operationen. Min uppgift var ju att förse bataljonen med så mycket information som var möjligt att få fram om transportvägar, sinnesstämning hos befolkningen, broars bärighet. Går det att luftlandsätta på de här platserna som ser ut som ett grönt fält på kartan, men är det träd där, är det vattensjukt eller vad det nu kan vara? Henrik var ju den som skulle sammanställa all information som fanns då. Och sen i takt med att de fick en bättre lägesbild då, så fick vi ta del av den lägesbilden då på regelbundna briefingar då, under de här timmarna som förberedelserna pågick. Så det blev ett ganska intensivt arbete då. Mitt minne från att när jag gjorde den sista briefingen för kompaniets chefer som satt där och skulle få så här, min kvalificerade bedömning på eventuell händelseutveckling och vilka förutsättningar som fanns, så var det en viss klump i magen och fjärilar kring att det här är en skarp uppgift. Den första svenska stora helikopterluftlandsättningen med stridande trupp i en insats. Det ligger mycket på mig och min bedömning, så det var naturligtvis läskigt. Men som sagt, vi lyckades sy ihop det och det var ju en väldigt nervös väntan på den första rapporten efter att den första helikoptern hade satt sig. Tidigt på morgonen den dagen när luftlandsättningen skulle ske så transporterades vi då till helipaden då, där de här ukrainska helikoptrarna väntade då. Och vi samlade förbandet bara och därefter liksom så gav vi order om framåt. Och så småningom då så flög vi in över den här luftlandsättningsplatsen. Alla helikoptrar tog mark. Plutonerna hade ju fått sina uppgifter. En pluton skulle ta befälet över hamnen. Två plutoner tog befälet över centrala delarna där. En pluton skulle ta den här rebellgruppens högkvarter då, som låg en liten bit bort. Och så fanns det en enhet då som kvarstannade och bevakade luftlandsättningsplatsen då. Vi upptäckte ganska snabbt där att de var ju helt oförberedda på det här högkvarteret då. Så att en pluton, de tog ju helt sonika befäl över den här platsen, besatte allting och där satt hela ledningen för den här rebellgruppen och åt lunch. Så att jag tog av mig stridsutrustningen och så satte jag mig ner med den här, de var 10-12 personer runt bordet där då. Jag tog översten då. Och han som var chef då åt sidan och så bara ett samtal mellan fyra ögon så förklarade jag väldigt tydligt att han inte skulle hålla på med såna här dumheter igen då. Och han svarade väldigt artigt att han skulle inte göra det, vilket var jättebra.
Operationen ledde på kort sikt att vi kunde förbereda bra för det senegalesiska förband som skulle landa in några veckor senare. Det var ju inte så många år vi var i Liberia och det var kanske inte så dramatiskt på håll och det låg en bit bort. Men det fina är ju att det var en framgångsrik mission. Man uppnådde ju det målet som var satt. Alltså att skapa fred och skapa förutsättningar för en utveckling av landet i demokratisk riktning med fred och relativt välstånd i alla fall. En otroligt stor utmaning för hela landet, det var ju att så här, de hade ju inte haft något fungerande skolsystem sedan 1989. Så många av dem var ju analfabeter och hade ingen som helst utbildning då. Då är väl det ett litet steg liksom framåt för ett land som har varit nere på den absoluta botten. Liksom. I den delen av Afrika har man förmågan att förlåta och gå vidare. Vi såg att bara på de månaderna som vi var där så började sopsortering och hantering fungera. Man hade sitt första demokratiska val på väldigt, väldigt länge. Man fick Afrikas första kvinnliga president. Så det kändes att man gjorde jättestor nytta. Det är en skön känsla att ta med mig från Afrika. Och det är folket som bor där, de förtjänar ju verkligen och ha det bra efter allt det de har upplevt. Så på det sättet så är det ju en lyckad FN-mission.